Känslan är bra. Det var bra fart idag på träningen och energin är där, så att det ska bli kul med match på torsdag. Vi har ju ett roligt Europa League-äventyr i bagaget. Hur mycket ser du fram emot det nya? Ja, det är klart det var fantastiskt förra året och början på det här året, så det är klart att vi vill nå dit igen. Så att vi är absolut taggade inför torsdag och hoppas att vi gör en bra match hemma och sen går vidare till nästa steg. Hur mycket har ni liksom snackat om det här nordirländska laget vi ska möta? Nej, inte så mycket just nu. Vi hade ju match. Sen dagen efter matchen så var det bara lite lätt och sen idag snackar vi lite grann. Men det blir nog en lite djupare genomgång imorgon, så vi har lite kött på benen inför matchen. Klassisk fråga, så, men vad blir viktigt för att få ett bra resultat? Men fortsätta det vi har gjort bra i allsvenskan i år. Att ha lite tempo i spelet och vara stabila bakåt. Och vad jag har fått hört så kommer de kanske ligga lite lägre. Och då gäller det att vara noga i de positionerna när vi har boll. Och om vi tappar bollen så att vi stoppar kontringar och håller dem borta från vårt mål. Du har själv fått växla lite från innerback till ytterback nu, eller wingback. Hur är liksom det här positionsbytandet för dig? Nej, det påverkar inte mig så mycket. Det är kul att spela på båda platserna. Och nu senast var jag wingback och tränar som wingback idag. Så att det känns bra på båda, men wingback är nog det jag gillar mest. Publiken här blir viktig som vanligt i Europas sammanhang. Vad har du att säga till dem nu inför torsdagens match? Nej, bara göra som de brukar göra. Det är fantastisk stämning varje match. Men på Europamatchen känner man att det brukar bli lite extra stämning. Så att, hoppas de bjuder upp till det, så ska vi bjuda på fint spel på planen.